Kristoffer heter jag, 29 år, kommer från Göteborg. Drömscenariot med det här, det är egentligen att ha så kul som möjligt och bara leva livet egentligen i princip och kanske träffa lite nya vänner, kanske träffa en tjej som jag gillar lite, jag vet inte. Jag kom tomhänt hit till Mexiko så att jag är glad så länge jag är där inne i huset och jag kommer att vara kvar så länge jag kan och ha så roligt som möjligt. Och vinner jag så vinner jag, det är en oerhörd bonus. Om jag får välja mellan vinst eller hitta kärleken så kommer jag säga vinst. Faktiskt. Min typ av tjej skulle jag säga ser lite latinamerikansk ut. Jag är väldigt svag för det utseendet. De är sexiga som fan, vad ska jag säga. Ni kommer få se mig, alltså hela mig förmodligen. Ni kommer nog få se hela mitt register så att säga. Jag är ganska mångfacetterad som person. Jag är den typen av kille som ger allt jag har att ge och det brukar ofta vara väldigt uppskattat. Oddsen att jag skulle bli kär där inne är ganska höga faktiskt. Jag har varit med om ganska mycket. Men man ska aldrig säga aldrig, så jag gör inte det. Den klassiska Paradise Hotel-människan för mig är en person som är alldeles för självupptagen. Som bryr sig alldeles för mycket om sitt utseende konstant hela tiden och flattar håret och allt möjligt skit. Som kille så tycker jag det är bara helt efterblivet. Att vara med i tv ska bli en väldigt intressant upplevelse för att få se sig själv. Jag gillar att utvecklas som människa och jag tror det här kan utveckla mig en hel del. Jag är lite av en exhibitionist skulle man säga och jag trivs med uppmärksamhet. Jag har inga problem med att vara i centrum. Jag blir inte så upprörd över saker särskilt lätt så att jag tror jag kommer att ha kul med folk som blir det. Och trösta dem och få dem att må bättre och man vet aldrig vad som händer. Jag kanske är med en jättestor intryck. Vad fan vet jag? Min största fruktan är att bli kallad Paradise Hotel-koffer faktiskt. Jag vill inte ha den stämpeln. Men mina kompisar kommer skratta tills de gråter. Förväntningarna på att komma in i Paradise Hotel, det känns skitbra. Jag känner mig på riktigt som en exalterad liten hundvalp att komma in här.